This is possibly the most important video I will ever make. Right now, our politicians are trying to take a decision that is literally going to kill people. So we're here to fight back. Right now, here in our town Sollefteå, in northern Sweden, politicians are threatening to dismantle our hospital, a place that has served this community for decades. Critical operations are being shut down, intensive care is disappearing, over 140 healthcare jobs will be lost, and for thousands of people, life-saving treatment is moving hours away. This isn't the first time they've taken vital healthcare from us. In 2017, they shut down the maternity ward, forcing expectant mothers to travel for hours to give birth. And now, they're coming for the rest of our hospital. We only have 1 week left to stop this from happening. So today, we're marching to put our foot down, making our voices heard, telling the politicians that we've had enough. We have one last chance to show them that this decision affects real lives, that our community won't stay silent while they risk our lives. This is the story of Sollefteå Hospital, and why this fight isn't over yet. The decision to close down several departments of this hospital is based on a report produced by a consulting firm called Ernst & Young. It have cost our tax money around $300,000 just to produce the report, and the report is filled with mistakes, errors, a lot of faulty informations, and the politicians are taking their decision on this faulty report, which is just completely insane. And when the Swedish TV4 interviewed one of the politicians that are taking the decision about this whole shutdown of the hospital, he had this to say. Har du läst rapporten? Jag har läst den. Hela rapporten? Jag har läst, skummat vissa delar, fördjupat med andra delar. Jag har inte gått igenom precis varenda siffra. Det är en rapport på, tror jag, ungefär 300 sidor. So the craziest part of that interview is that he's actually admitting to he's not completely reading the document, the report. He's, what we say in Sweden, he has skumma, which means skimmed through or browsed it through. The person taking the decision on this has not read the complete report. Can we just all agree how completely insane that is? Like, it should be criminal taking such a big decision that could literally kill people. Your job is to read that document. If you're watching this, I'm sorry, but take your shit together and read the report, do your job, take time to read these reports, to care for people, not have a self-interest in this whole thing. In a powerful act of solidarity, every single store across Sollefteå have closed their doors today, allowing employees and business owners to join the protest and fight for our hospital. And just so you can get an idea how many people we actually were today, look at this. Det hände att jag var nere för 4 år sedan i källaren och skulle elda i pannan. Och så helt plötsligt bara slog det till i bröstet och det gjorde något så jävligt ont. Jag i alla fall kröp upp för trappan, la mig i soffan, ringde 112 på appen. Och sen tog det ungefär en timme innan ambulansen från Bredbyn kom. Sen vaknade jag dagen efter, hade
en stor grej här och höll ihop bröstet. Då hade de sågat upp och särat och sen konstaterat att jag hade fått en aortadissektion. Och jag, som de sa till min son, hade han kommit 2 sekunder senare hade du inte haft honom. Men nu är jag en av de 5 på miljonen som klarade en sån grej som jag gjorde. Ja, händer igen någonting så är jag väl rökt, antar jag. The politicians fail to understand that we are people. We're not just numbers on a spreadsheet. We are real people getting affected by this on a very real level. And the people that are taking these decisions, they don't live here. They're just trying to save their job, their money, putting us in a very bad spot. Det är ju inte bara vi i Sollefteå som kommer drabbas, så är det ju. Det här kommer ge ringar på vattnet i negativ bemärkning. Det är andra sjukhus som kommer få slita ont. Och i slutändan så är det ju ett helt län som drabbas. Och ju mest så liksom att de ska lyssna på folk på golvet. Alltså det är vi som ser de här situationerna, det är vi som jobbar med de här patienterna liksom, och det är vi som vet egentligen hur det ska bli och hur det fungerar och allt sånt där. Det mest är att de ska lyssna på oss. Jag menar, vi har väl fått höra då, att de pratar mest med våra chefer och sånt där, men det är en annan sak. Det är liksom att det är vi som jobbar på golvet. De måste ju kunna lyssna på oss. What makes this so incredibly sad is to hear how all the families, how all the elderly people are feeling, and they're so scared. Like the transportations people have to take now to the hospitals are like 2 hours away. People are literally going to die on the way there. I don't understand how the politicians are thinking because, yeah, it just feels like they're playing with our lives just to save a few pieces of money. I don't get the prioritization, and I hope this protest of ours will open their eyes. We're just a few days away from them taking the decision if it's going to happen or not. So, yeah, you can just feel the tension in the air. Yeah, it's a proud day that so many have showed up, but it's a very sad and worried day at the same time. I come from America. I just moved here 4 months ago. Life would be much harder, I think. The risk of getting hurt would be very impactful if you have nowhere to go. If you're hurt and you require immediate healthcare, it's 2 hours to the nearest big town. So I think it's the same for everybody else too. I would like to tell them that they're moving backwards. This is technology going backwards. Why would we do that? It's not fair to everybody. The risk is there. If you get hurt and you need immediate help, it's not possible. If you have something that goes on in your body that you can't control, you're skiing and you have an accident, like what are you supposed to do? You can't do much. Something that is very hard for me to understand, that Sweden is one of the highest ranking countries in the world when it comes to paying taxes. Isn't the whole point of paying taxes so we can get this free healthcare and get help when we need it? I'm sorry, but it doesn't make any sense. Like, why am I paying so much money to a government that are going completely against what the people want? It doesn't make sense that people that don't live here take these decisions that are going to affect us that actually live here. I would really like a list of where all the tax money goes, because I can tell you it's not going here. Personligen så är det ju en väldigt stor oro. Liksom, det är ju liksom grundläggande sjukvård, akutsjukvård ska ju alla ha rätt till. Liksom. Och tar man bort den här så kommer det bli liksom allvarliga konsekvenser för hela befolkningen som bor i det här området. Med stroke och allt sånt där och hjärtstopp och sånt där. Det är ju liksom en nödvändighet att kunna ha IVA-vård och akutsjukvård i de lägena. Så det är väldigt
märkligt att man vill lägga ner sådana delar av ett sjukhus. Ja. Och jag tror ju att flera kommer att bli påverkade av det. Alltså här i stan det kommer ju inte vilja vara så många som bor kvar om vi inte har ett sjukhus. Barnfamiljer, ja, alla som hör hemma här. Man vill ju inte bo där det inte finns ett akutsjukhus. Så istället för att fokusera på att spara de här relativt små pengarna det ändå handlar om, så kan man ändå satsa på att utveckla det som görs bra här. Liksom. Ja, det här med operationer och de planerade går ju jättebra, de är jätteduktiga. Det kan man göra ännu mer av och hjälpa och avlasta från både Sundsvall och Örnsköldsvik. Liksom. Att man satsar på det som funkar bra liksom, och ändå har kvar den basala akuta sjukvården som ändå krävs för att hålla folk i bygden vid liv nästan. Det är ju det på den nivån. För att ska man åka 1,5 till 2 timmar, kanske 3 timmar på vintern för att få liksom hjälp med en åkomma där du behöver snabb hjälp. Det är ju jättesvårt att upprätthålla det och man oroar sig över ambulanspersonal och allting som ska ta väldigt kritiska beslut och inte ha liksom rätt på backup när det gäller att göra de besluten heller. Många liv får stå på spel. Många kommer inte överleva de resorna. Ökad kostnad istället för att man sparar de här tilltänkta pengarna, utan av liksom alla transporter som måste till och sånt där, och allt kanske lidande som kommer att orsakas för att man får men för livet om man inte får hjälp snabbt nog. Det i sig kommer ju att äta upp den här tilltänkta sparingskostnaden ganska snabbt, tror jag. Det krävs inte många fall med att det går riktigt illa för det där är liksom borta. Så att jag satsar på att utveckla istället för att lägga ner. Personligt har jag ju min familj här. Jag vill bo här. Jag har mina äldre föräldrar. Jag har själv varit allvarligt sjuk. Jag har barn och barnbarn som behöver vård på nära håll. Alltså det här är någonting som vi pratar om i princip jämt. Vi kan ju också beskriva att vi är faktiskt svårt att sova. För det här är någonting som begnager hela tiden. Men maktlöshetskänsla är jättejobbig. Och vi har ju någonstans röstat. 2022 så röstade vi för 3 akutsjukhus och det var liksom majoritetens röst på de formerna av partier. Och sen står vi här där vi är idag. Det är ganska ofattbart. Och det är så många som har med välgrundade argument har talat om att det här är en dålig idé. Och allting bygger på den här utredningen som vi vet är så mycket frågetecken och felaktigheter som man väljer till och med att göra ett program om det. Sen har vi också Läkarföreningen i vår region har talat om att det här är farligt. Och vi har jättemånga i professionen som också har talat om att det här är inte bra. Då känns det jättejobbigt att vi är där vi är idag. Det påverkar oss allihop mycket. Och jag hoppas och tror, jag kan inte låta bli att hoppas, att de kommer att tänka till. Det här det kommer att bli bra. Vi kommer att ha rättvis vård. Nu och i en oviss framtid. When I asked the people here today what they wanted to say to the politicians if they had the chance, they had this to say. Alltså se till mänskligheten. Det är det viktigaste liksom. Och att de med erfarenhet ska bestämma. Erfarenhet och kunskap. Vad är det ni sysslar med? Är ni politiker för eran egen skull eller för folket och regionens skull? Tänk noga på vad ni gör och säger. Och jag skulle vilja säga så mycket saker. Jag skulle nog kanske huvudbudskapet lyssna. Lyssna på oss som faktiskt har röstat. Vi har rätt att rösta, vi har en demokrati. Vad vill vi egentligen? Vad röstade vi på 2022? Inte nedläggning av sjukhuset. Hopefully a lot of you are going to ask, how can I help? And I've asked the people working here, the staff on the hospital, I've asked the people that has been engaged and really putting their effort into this protest, and they're all agreeing on one thing. We need to get the word out. So I need you to help us share this video, like the video, comment your story on this whole thing, because every person in Sweden needs to know that this is going on. Every person in the world needs to know that this is going on. It may just sound like, yeah, we're just a small town in Sweden, but this is a pattern. They're shutting down hospitals and very important places and organizations all over the world. It goes against what we should actually be doing. Politicians are talking about
yeah, let's get people to live on the countryside, let's do this. And you're like, it's not possible if you keep shutting down our hospitals. We can't live, we can't survive out here. So please, I really beg of you, help us to share this video. Like it, spread the word. We need to get this information out to the big news so the politicians understand that this is probably the most important decision ever, at least for us. So please help us share it. Thank you for taking the time to watch this video, and yeah, fingers crossed the decision is taken in just a few days. So I'm nervous but very hopeful. Thank you.